Färdan har ju en tatuering på bröstet. Ett hjärta och ett kvinnligt namn. Vad är namnet? För fem poäng. Namn. Ja, det är namnet. Men det är inte en blomma liksom. Nej. Men han är ju en blomma tatuerad också. Den han stickar på är tjuren. Ja, just det. Det är inte ett hjärta. Det är en ros. Vad man får det. Men fram tills vi får ett svar där så har vi en downer på alldeles för långt. Rosa. Rosa. Ja, en bra gissning. Maria. Det är det. Bara polska namn. Okej, vi har ett skottar som funkar även en affär som följer efter. Oj, jävla det är. Oj, var det Chomp som bara slaktade? Ja, en uppspie som kom från att rädda sig. Max behöver vakna upp nu. Så mycket Bowser. För mycket Bowser. Appel, ja, ingen... Vi såg ju Max här sova lite i soffan. Ja, så Chomp kanske väcker upp honom nu. Ja. Det ser vi nu med Backers. Men du ser det, han är arg. Han är arg. Ja, men det är lite... Max ger mig lite TV-aura. Vad sa han? Isak eller Time Balloon. Spelstilsmässigt. Ja, jo. Väldigt, väldigt metodiskt. Ja, exakt. Metodiskt är namnet. Och så han är lite plaster. Ja. Det är skillnad från sådana som kan bli arga när spelar. Mm. Tar inga hopp med laser, men bra försök. Det här är farligt. Det här är farligt. Han vet precis att det går. Ja, Chomp är det. Fan, jag älskar det. Vilken fair. Max gick in för aggressiviteten. Och det gynnar honom. Jajamän. Bra att spela. Det är en väldigt jämn match nu också. Det. Ja, Max har vaknat upp nu. Och inga gaspoäng. Vilken nu en, han har momentum nu. Ja, alltså. Turn up. Turn down for what? Turn down what? Grab range. Long grab range. Dash attack till ingenting. Kolla vänta. Efter backer. Efter kick fire fair. Det är jämnt nu. Jämnt skick. Men Max vill ha säkert ha en upmatch här nu när som helst. Du också. Om tre sekunder. Jag skulle faktiskt vilja ha en. Ja, backer kan man också. Backer. Vilket är nice. En nice backer. Eller hur? Visste du att... när Max fick tillbaka på deklarationen i år så var det bara backer. Det stod bara backer. Vad nice. Folk och backer. Han var glad för det. Backer är tokigt. Fall in air, up till. Hade alltid funkat. Down tilten. Så långsamt, men så bra kombo. Tänk på det här gamet vände. Ja, det gick. Chomp börjar med... Jag vet inte om bara ser det rätt, för jag sover lite. Hålla ner upp till down. Han har alla sina combo rounds från nu är Chomp lite plaster här, så han vevar på utan att tänka på det han vevar. Det är definitivt så lätt. Det var en nice backer som man ser i branschen. Jag älskar Magnus-backer. Magnus är så jävla ball. Ja, men det är ju ditt andra namn, tänkte jag säga. Ditt namn, liksom. Ditt förnamn. Sir Mango, han är sagt. Där kom det. Väl spelat, utan båda. Ja. Kanske kvällens bästa match. Ja, men nu... Som har varit på stream. Ja, absolut. Nu kommer vi upp här i... Johnny har... Ja, men det är så fint att se. En chat, en heja Max. Ja, men kul att se någonting från chatten liksom. Ja. Så här klockan 22:17. Men jag vill säga också det, vi fick aldrig något svar där. Tatueringen, det står Daisy. Rätt namn är Daisy. Det märker väldigt mycket sens. Nästa fråga kommer om Sörmland. Nej. Fyra poäng. Vi kan köra lite quiz här. Vårt andra resmål. Ja, vi har okej, även likt namnet på spåret så finns det en flod som går genom Turkiets Istanbul. Vad heter floden? Tarek, du har varit i Turkiet? Haslamesir, precis. Haslamesir, ja. Det han kan säga är grillad nice. Lång historia, vi kan gå in på den mellan matchen. Och forward! Forward! Det turkiska. Forward! Vad betyder det nu igen, grabbar? Forward betyder vänster. Forward betyder höger. Gör ingenting, absolut. Forward betyder stanna. Forward betyder bakom. Egentligen, forward kan vara åt vilket håll du vill så länge du vänder dig åt ditåt först. Det fick vi lära oss i Turkiet. Jajamän.
Det är därför man ger ut och reser grabbar, för att vi berikar det. Vilket... 8% Max slaktar på här. Han tog mindre procent än en starköl på det här stoppet. Hade vi inte någon idiot i båten som körde åt fel håll? Ja, jo, vi sparkade ju ut den där ryska familjen. Ja. Det var... Vi blev infiltrerade av tusen agenter. Ja, ni var inte duktiga. Hur svårt kan det vara att paddla? jag kommer aldrig förlåta dig. Robert gjorde 90% av hela båten. Fake news alltså. Ta med paddlet som bröllopspresent. 67% vill att sträcka mig dit. Nej, men vi kunde inte sitta på samma sida, för när vi satt på samma sida så åker vi runt. Ja. Det betyder att ni inte gjorde någonting. No jumps, men. Nej, det är fan. Om du kollar på Max ansikte nu så kan det... Ja, han tappar jävligt många... Det ser ut som att han tappar väldigt många kromosomer när han spelar. Han spelar jätteduktig med Assi. Han sov lite här i soffan nu. Men det är lite som Naruto och alla anime-karaktärer. De ger bort livskraft för att... Chakra! Han ger bort IQ. Han är bara en grönsak just nu. Men han har bra autopilot om jag tror. Ja, det är han. Ja. Men det värsta är att han går till en autopilot så väldigt ofta. När han är i sin final form liksom. Oh, nej, vilken procent. Nu ligger han i respiratorn. Nej! Ja, det är kört. De slog sig själv på knät där. Han var inte nöjd för den med sin botten. Inte alls. Fint spelat, titta på den. Ja, bra spelat fortfarande, men Max har kommit in och förstått vad det är som vill göra och hur han gör det. Fångade en up smash på en falling fair. Ja, nej.